This is a common situation. If you have trouble following a conversation, you have to really exert yourself. Your cognitive ability is put to the test. And if you have a serious hearing problem, it's even more difficult. We hear with our ears, but we listen and understand with our brains. This is what cognitive hearing science studies. Here's how it normally works. Först så har vi ju örat som processar eller behandlar ljudet väldigt snabbt. Sen har vi då en hörselbana på vägen upp till hjärnbarken. Och det är kanske framförallt vad som händer på hjärnbarksnivå som vi är intresserade av. För där har vi de kognitiva funktionerna. Och med det menar vi alltså tänkande, uppmärksamhet, minnesfunktioner, inlärning och så vidare. Jerker Rönnberg is Professor of Psychology and Director of the Swedish Institute for Disability Research and the Linnaeus Center HEAD, which is funded by the Swedish Research Council. The Linnaeus Center HEAD is an interdisciplinary research program that focuses on hearing impairment and deafness. It investigates how the brain affects our hearing and aims to facilitate the day-to-day life of people with hearing loss. Så fort vi har problem med omgivningen, att vi har flera konkurrerande talare. Det kan vara att jag har en hörselskada förstås. Eller att jag har en hörapparat som förvränger ljudet på något sätt som man kanske inte hade riktigt kläm på. De sakerna kan ju då påverka den här initiala analysen av ljudet så att den här matchningsprocessen sen blir störd. So the brain has to process words, parts of words or syllables extremely quickly. We're talking about a few tenths of a second. The words and sentences go to the long-term memory, which functions as a dictionary. But if these words and sentences don't find their match in the dictionary, we've got a problem. Då tänker vi oss att hjärnan kallar på andra resurser för att försöka förstå sig på det här otydliga eller det här icke-matchande talet där vi inte förstår vad som sägs. The words search for the long-term memory, but the door is closed. The working memory must be called up. Professor Rönnberg likens this to mental juggling. Jag sitter själv så här och tänker med olika mentala bollar så att säga som man samtidigt kan ha levande aktivt i arbetsminnet. Och det här försöker man då pussla ihop på olika sätt utifrån de fragment som jag ändå lyckas höra. Så jag kan ju missa lite här vad du säger, men ändå om jag har ett bra arbetsminne så kan jag liksom online fixa det här. Understanding how people listen is very important when trying out a new hearing aid. Over the years, we have learnt that many new hearing aid users have difficulty getting their device to work properly. Using the tests done at the department, it's possible to determine the capacity of the working memory. This is very important from both a clinical and an industrial perspective. It can provide more information on how to adjust an individual's hearing aid, which type of signal treatment, noise reduction, compression for the right frequency range, etc. Industry has shown a lot of interest in this. In the future, it could even be possible to produce hearing aids that are adjusted to the cognitive ability of each specific user. Det är liksom tre saker då. Hur jobbig är situationen? Vad har jag för förmåga, kognitiv förmåga? Och kan den här signalen då som klassificerar din elektriska aktivitet i hjärnan användas för att styra så att signalbehandling i själva hörapparaten så att vi lyssnar så att säga hjärnoptimalt skulle man kunna säga. Förr eller senare är ju vår forskning ägnad naturligtvis åt att det ska bli väldigt tydliga konkreta tillämpningar. Och det kan vi se redan idag. Vi har testbatterin som kan mäta de här kognitiva funktionerna. Det kan anpassas till det kan tränas utifrån det och så vidare redan idag. This cognitive analysis doesn't only apply to situations where people use hearing aids,
but also to sign language and for understanding symbols. It's about forms of communication related to cochlear implants, that is, when the auditory nerve is stimulated electrically. However, when it comes to cognitive ability, older people with hearing problems are particularly vulnerable. There are indications that the risk of dementia increases considerably with hearing loss. Vi antar och tror att det här beror på att du helt enkelt gymnastiserar hjärnan mindre när du hör dåligt. Vi tänker oss den här signalen in och att den då inte låser upp lexikon. Då kan du heller inte koda in och du kan heller inte plocka fram från det långtidsminnet. Det gör att du använder helt enkelt det långtidsminnet i mindre utsträckning. To understand speech, in a single day you might use your long-term memory 50,000 times. But if you only do this 40 or 45,000 times, obviously your brain gets less exercise. Among other things, the researchers study this in older people over a long period. They're tested every 4 years with various cognitive tests to see how their hearing and cognition changes over time, as well as with dementia tests. Det här är väldigt viktiga data ur ett folkhälsoperspektiv. Jag har väl sagt det fler än en gång, att det kanske är minst lika viktigt som att gå och mäta blodtrycket sett ur din mentala hälsas skull. Att man kanske ska följa upp ditt sinnessystem som har med hörseln att göra. Därför att det kanske är så mycket viktigare än vad vi har förstått. Vi kanske måste sätta in hörapparater mycket tidigare än vad man gör på hörselkliniker nu för tiden med den här kunskapen.